Välkomna till en presentationsfilm för Archiframe. Archiframe är ett tilläggsprogram som utökar Archicad till ett komplett designverktyg för träkonstruktioner. Träelementen är skapade med Archicad-väggar. Det är synliga i 3D och är kapabla att utföra kollisionskontroller på. Bjälklagen är lika lätt editerade som väggarna. En i-balk av stål placeras i den centrala linjen av byggnaden för avlastning. Bjälklagsreglerna är beskärda så att i-balken passar in med millimeterprecision. Varje konstruktion kan ha flera lager. Archiframe ger dig verktyg för att kunna göra snabba redigeringar i konstruktionen med endast några klick. Den inre beklädnaden anpassar sig och följer gaven. Här kommer vindskydd med luftfallsremsor. Och till sist träpanelen med realistiska profiler som även syns i elevation och sektion. Träpanelen kan beskäras i många olika former och även roteras i alla vinklar. Taket är modellerat delvis med takstolar och delvis med takbalkar. Språngstolen är lätt att placera med det hjälpmedel man har i Archiframe. Justeringen sker endast med några klick och balken hamnar perfekt på plats. Numret ni ser är reglernas unika ID. Archiframe gör det lätt och smidigt att ansluta dessa tre regler tillsammans med balken. 3D-modellen tillsammans med 2D-dokumentationen kan exporteras ut till en padda för att användas ute på arbetsplatsen. Här har du det inre skiktet av skivorna. Och den yttre panelen. De automatiska elevationerna med måttsättning. Modellens tak. Och arkitektmodellen som fungerar som basen för stommen. Archiframe används i hela världen som ett verktyg för designers att göra bättre hem. Vi tror att du helt kommer att ändra på sättet som du gör din strukturella design efter att ha testat Archiframe.